Aha, varför inte Lille mot honom då? Jag sa ju att jag ville spela Lille mot dig och Mike och Jim mot Mike sen. Sa jag det innan du var här? Oh my god. Yes. Det är värsta hår. Jag vet, men det är tiden skulle man kunna råda. För den är useless. Shit. Oh. Nej, jag skojar. Fan, vad bäst ever. Lika bra. Alltså, mina tuttar ser ut som en påse. Gigantiska jävla mjölkpåse. Mjölkdads. Shit, magic. Nej. Ja. Det låter VS2 med ginkanslö i tacklingar fast när hockey inte gör det. Oj, du har inte hunnit komma in i tacklingen. Vad menar du? Du har inte hunnit komma in i tacklingen. Du har inte slutat tacklingen. Alltså om någon tacklar mig sådär och jag gör en hockey, då slår inte jag ut. Då blir jag tacklad istället i luften. Yes! Du ska prata med Jelo nästa gång jag ska försöka flyga en bifall. Shit, inte bra att jag bara täpper. Oops. Ja! Det kanske är infinite. Nej, inte den fulla. Oh! Jag skulle bara D4 till cancel. Thank you.
Va? Nu är fort. Ja, lol. Lol. Check the parry. I'm like, what the fuck? I'm blind anyway. Doesn't matter. Du har kanten på varenda knä. Vet du. Ja, varför blir du arg på mig då? För att du klagar på mig och inte gör rätt skärm. Vad sa du? För att du klagar på att jag ska göra rätt punishment när jag inte gör det. Jaha, nej, alltså det var bara... Det var inte något så här att du inte gör det, alltså det var bara att, ni... alltså att du kan göra det. Chatten när det kommer ut. Jag hade ju gratis win där. Om jag hade bara... Break that fucking shit, man. Break that fucking shit. Jag är 2+4 i gatchen och 45 skada. Innan ni börjar med nästa match, jag vill bara ställa en fråga så att ni kanske kan svara på. När ni gör så en väggjuggel med Bruce, eller så här, får de till väggen och så blir det till exempel att motståndaren får ansiktet mot väggen istället för ryggen. Ja. Och då har jag börjat göra fram tre istället. Ja. För att jag vet inte, liksom, så jag tyckte att den är mycket skadad. Ja. Men kan man få clean hit, tror du, även fast det är så jäkla nära? Jag vet inte.
I don't know. Ingen aning. Jag vet inte vad det är för clean properties på den moven liksom. Nej, det är bara krav för att det ska vara clean. Nära, ja. Då ska du kunna få det. Va? Då ska du kunna få det. Okay. Det, får jag, det får man med blandband. Okej. Jag tänkte då ifall det fanns bättre skada annars ifall det inte blir clean. Ding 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 ding. It's like my neighbors. Oh, somebody got France. Glad tree midsommar. Den är ju laddad i sitt hand. Paus. Hej. Hallå. Jaha, det var pausen. Ah, det är sent. Hon ringer till signaler så lägger hon på. Jag vet inte. Det var tre långsamma signaler. Det är sjukaste jag sett för mig. Tio damage är för mycket. Ja, det är fan för det. Det kan inte vara 15 liksom, det skulle vara för bra. Mina fyra? Ja. Åtta? Fan vad bäst. Kan inte jag få den? Kan inte jag få den? Bara abusa mig nu för att jag har en bär här. What the fuck? Circus thing. It's art. Jag anser. Oops. Oh, jävlar. Uff, kolla in den alltså. Helt en misstag. Har du misstag? Ja. Circus freaks. Är midsommar på lördag eller på fredag? Det är nu. Yeah.
Jävlar, jag skulle inte ha gjort det. Jag vet inte att det där är en setup. Du gjorde en D4? Nej, det gör jag inte. Jag skulle gå in och tänka på någonting. Men grejen är att när man F-ar, då är det skitsvårt att be. Det är skitsvårt att blocka efter att man har tryckt framåt en gång. Nej, det blir värsta filter-game sen. Ja.